Olle Noltorp. Ja, det är lite annorlunda, men ja, man börjar vänja sig. Man känner nog bättre. Så, ja, väldigt skönt att vinna. Jag spelar riktigt, riktigt bra. Så känns bra. Om vi tar oss igenom matchen lite, hur upplevde du den? Första set, väldigt bra spel från oss båda tycker jag. Jag fick med mig det, kanske lite flyt, men jag spelade riktigt bra. Och sen i andra så fortsatte jag bara spela på offensivt och bra. Och han kanske tappade lite. Så, ja. Jämnt hela tiden i den sista också. Det var skönt. Svårt att möta en som man kan, känner, utan och innan. Ja, det är svårt. Han har vänt mot mig många gånger innan, så han känner sig aldrig säker riktigt. Nej, jag vet, Saba, så, ja. Stort grattis igen. Tack.